Jag tror att min styrka framförallt är att jag har en bra smakbild. Den maten som jag gillar lagar, den gillar folk helt enkelt. Jag heter Lars Niklasson. Jag jobbar som souschef på Lilla Ego och är 29 år gammal. Jag spenderar ju rätt mycket tid ute i skogen när jag är ledig. Främst skulle jag nog ändå vilja säga att det är jakten som drar. Men sen är det ju inte alltid jaktsäsong och då finns det ju andra delar i skogen man kan använda som ett litet skafferi. Svampar eller plocka granskott. Och mat som man kan komma nära har ju alltid varit liksom någonting som jag tycker är mer roligt, som man får ta hand om själv. Det blir en naturlig dragningskraft att ta sig till skogen när man håller på med det här yrket, tror jag. Ska vi köra den där potatisen som finns först? Mitt ansvar som souschef är att tillsammans med krögarna se till att vi kör ut bra käk. Att alla gör det de ska och se till att det var kul. Ja, någon får ju bara reda ut det där. Och någon är inte jag, kan jag säga. Man märker på Lars att han är väldigt organiserad, för att han gör ju sina listor, han för ett protokoll och allting måste gå till punkt och prickar hela tiden under en hel dag, annars så funkar inte hans hjärna. Var det någon specialkost på källaren på lördag eller? Mig kallar de ganska ofta för gamla gubben här, kanske inte bara på grund av ålder, men jag är nog lite, försöker vara lite strukturerad och inte så flaxig kanske. Hans främsta egenskap som kock är ju att han är sjukt smaksäker, det måste man säga. Annars hade han inte varit i en årets kockfinal. Det som utvecklar mig mest, tror jag, det är ju att man utmanar sig själv lite och ställer sig lite inför lite svårigheter. Jag hatar att inte vara bäst. Jag är jäkligt envis. Därför blir det att man tränar mycket på kanske små saker och detaljer för att få det så bra som det bara går. Sen tycker jag själv att jag är ganska smaksäker. Vet vad jag gillar. Jag är ganska trygg i min egen matlagning. Jag kommer absolut satsa så mycket kraft och ork jag har för att kunna vinna. Det är en förutsättning. Man kan inte glida med på ett bananskal och tro att man kan krafsa ihop den där vinsten.